Han har bakat upp det hela här. Jörgen, kan du se något helt jäkla otroligt? Han har bakat upp pärlan hela vägen med hängare. Inte hela vägen, men i alla fall nerifrån. Ja, det är bland det värsta jag har sett. Han kommer. Han har kört. Fy fan. En annan var fundersam om vi skulle få upp det där stilage. Han kommer. Nej, det är helt jävla otroligt. Ärligt talat. Jag var både tvingad att videofilma det här. Det var så jävla sjukt så det är inte sant. Ja, han rullar in här han. Inga problem, sa han. Tyckte det var jättetrevligt att ta turen upp igen. Han ville bo på hytta i natt, sa han. Ja, det är ju för fan helt otroligt.